Goddagens. Tack så lite RGG. Tack så lite Retrospels gatulopp. Goddagens. Oh. Vem kan det vara? Ja, jag tror jag vet. Haha! Hej alla glada! Här har ni mig! Här har ni mig. Tack för raiden där. Tack för raiden. Vi fortsätter med Super Nintendo. Vi spelade Super Nintendo förra gången. Vad var det vi testade först? Vi testade... vad heter det? Monsterspel. Godzilla. Super Godzilla testade vi. Ändå ett fräckt spel. Men det var lite klurigt. Så vi backade tillbaka där. Eller rättare sagt, vi plussade på ett spel på Super Nintendo. Och hamnade på... Kid Clown. Också ett klurigt spel. Inte helt enkelt. Inte helt enkelt. Var beredda allihop. Raketuppskjutning. 6x12 är 84. Nej, 76. Eller kanske 2. Nej, strunt i det. Klara. Färdiga. Gå. Raketuppskjutning. 10, 9, 8, 7, 7, 8. Nej, fasen. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Då far vi. Då far vi. Långsamt steg vår rymdraket upp mot kvällshimlen. Och jag såg hur mitt lilla hus blev mindre och mindre. Tack för raketen där, Terrorlord. Asterix rullar du fram där, ja. Glöm inte att prova hindertricket. Prova hindertricket. Ja, just det, hindertricket. Nu vet jag vad du menar. Det kan göra att vi... om man vickar på styrspaken när man har ramlat över ett hinder, tror jag, i spelet, så kan han ställa sig upp snabbare. Om det var den du syftade på där. Vi står på +2 på Super Nintendo. Jag tror ändå att det finns en chans att vi kan klara det här spelet. Vi kom fram till sista banan. Jag tror vi är på sista banan. Men man måste ju spela hela spelet fram dit. Sen var det inte superlångt fram dit. Men inte heller helt superenkelt. Tre. Man har en livsmätare. Om den går i botten så är det game over. Men du har även tre liv. Alltså om du råkar hoppa ner någonstans i något hål eller någonting, så tror jag man får fortsätta. Det var någonting sånt. Tre gånger i alla fall. Men vi tar väl och startar upp. Vi står på en +2 på Super Nintendo. Så vi har några spel att klara av innan vi får passera SNES. Och PSP:n smög ju fram där också. Som nästa plattform efter Super Nintendo. Vi tar och mixtrar igång här. Ska vi se, vi behöver en timer. Det är riktigt fint med torsdag. Nästan, veckan är nästan avklarad. Jag tror timern ska stämma där. Nästa, vi är uppe i 2 timmar. Så ska vi se, bara så att kontrollen är med. Input. Bertil Adam, Ingvar, Xerxes, start, select. Hur nöjd var du med förra hemmamatchen? Var lite trubbel där. Lite trubbel. Med några jobbiga utvisningar och så. Jag var och kollade på Frölunda Örebro där senast. Senaste hemmamatchen. Thank you.
Som sagt, de här karaktärerna känns lite bekanta, men... Det kan vara att det här påminner, den karaktären påminner lite om en, lite halvt om en i Mystical Ninja, tror jag. Ganbare Goemon. Det kan även vara andra karaktärer de påminner om. Ja. Där, typ A. Vad är det så här nu då? Springa vänster, höger. Sprida upp, sprida ner. Jag tror att det är bra. Jumpa med alla andra knappar. L, R, A, B, X, Y. Jag tror att det är bra. Känner man sig lite mer spacad så kan man ju välja typ B. Typ C. Eller den här fina. Typ D. Vända kontrollen upp och ner. Och läser man i manualen så har de även ett tips där. De har tipsar om att man ska hålla kontrollen så här. Alltså du tiltar den. Eller så blir det. Du får sitta lite skevt så här. Det är ett tips som man kan läsa i manualen. Vi kör av den. 94. 94, det är väl ändå lite ganska sent. Eller? I Super Nintendo eran 94, eller lite i mitten där kanske. Okej, nästa. Vi ska ju samla fyra kort. Rutor, hjärter, klöver, spader. Har vi inte alla när vi går i mål så måste vi spela om banan tills vi har alla, helt enkelt. Får oändligt med försök där, men HP-mätaren går ner. Just det, jag kommer ihåg att vicka på spaken. Och ballongerna här, eller fallskärmarna, har ju de här korten vi är ute efter. Behöver inte, HP'n kan ju spara, eller nej, det spelar ingen roll. Där är spader. Harold. Ja, där var Harold. Harolds mördarklubb. JB Harold Murder Club. Jag gissar på att JB Harold är någon slags detektiv, eller? Är det någon känd detektiv? Eller en känd Street Fighter eller någonting kanske. Men det tror jag inte. JB Harolds mördarklubb. Kanske någon författare? Nej. Au, au. Okej, jaha, det var en känd seriemördare. Okej. Eller? Super Nintendo fram till 98, 99, Japans 2003. De kanske släppte Super Famicom-spel lite mer frekvent i slutet av livslängden där. Konsolens livslängd. Det är ändå rätt skön musik i detta spelet. Jag vet att jag sa förra gången att den låter stressande och så, men det beror nog på hur stressad man själv är, kanske. Au. Men bananskal. Nu missar vi en där, men det är lugnt. Vi tar den på nästa varv om vi måste. Nu fick vi yxan på oss. Eller vi hamnar på yxan rättare sagt. Är med i HP? Nej, fick vi inte. Blinkar de som har korten kanske? Den blinkade. Det kan vara så att alla blinkar. Eller så var det min skugga som blinkar. Den blinkar. Nej, den hade inte. Okej, alla blinkar. Då tror vi att jag saknar en någonstans.
Ja, det saknas rutor. Så, nu saknar vi en. Då måste vi spela från början. Vi tappar inget liv eller så. Saknar rutor. Den är på den sista tredjedelen då kan man säga. Eller sista, den är på den tredje fjärdedelen kan man säga. Av banan. Ja precis, nu kan vi skippa det i början här om vi vill. Vi måste bara fram till någonstans. Då måste vi försöka uppskatta var den var någonstans då. Men vi kan ju springa en bit. Ja, kanske vi ska börja ta den tänker jag. Det var ballong i huvudet där. Jag har inte känt att tricket funkar ännu i alla fall, men vi får se. Eller tricket, det här med att man kan skaka på spaken. Missar vi en till igen då? Jag tror att den är där. Rackaren. Ja, det var den. Yes. Då är det bara att springa emot. Vilken liga är det egentligen? Är det Europa League eller är det någon annan? Det finns ju olika där va? Jag har inte koll på de Europa ligorna längre. Finns det någon under Europa League också? Eller? Någon av Europa ligorna. För visst finns det väl någon under Europa League nu också? Elfsborg och Malmö är i Europa. Ja, okay. Ja, konferenslig heter den under. De gjorde väl en till för att ännu fler skulle få kunna... Ja, för att det ska bli helt mer matcher helt enkelt. Nej, vi fastnar med byxorna. Jag har dålig koll på Europa-ligorna där. Går man av, alltså håller man på IFK så är det inte mycket Europa nu för tiden. De senaste 10 åren. Ja just det, cupvinnaren kommer väl direkt till Europa-lig, är det va? Jag har nog rätt i det va, svenska cupen. Men är det så att de som är, alltså får man kvala till Champions League men man misslyckas så hamnar man, då faller man ner ett steg och får vara med i Europa League istället. Något sånt va. Funkar det likadant med om man kvalar till Europa League och misslyckas att man får falla ner till Conference League? Det kanske man inte får. Eller det är så, okej. Okay. Nu är det bomber och granater här. Anfäkta och anamma. Där fick vi en spader. Okej, det är första. Vi har nummer ett. Retar vi efter nummer två. Ja, vi hamnar på bonus. Jag kör pausteknik här. Jag tror att det är bra att få mynt. Eller är det det? Samma, vi kör bara.
kan vara så att man får extra liv om man gör bra. Nej, så fick vi den. Ettan kvar till Champions League, tvåan till EL, trean till Konf. Okej. Okay. Rätt fräckt spel här. Alltså nu när man har fått smälta det lite grann. Visst, det är frustrerande och svårt, men ändå lite fräckt. Där har vi hjärta. Före stubinen där just nu. Ja, blommar han givet. Vatten. IK Tord. Ja, just det. Jag såg bara något resultat där. Att IK Tord ändå... De gjorde ett mål där, va? Vad blev det? 2-1 eller något sånt? Fotboll i början av veckan där. I måndags var det, va, tror jag. Söndags, måndags. I måndags. I måndags var det. IFK mot Gais. Ah, nu missar vi en. Jag tror att det var den som vi behövde. Klöver. Okej, då saknar vi en. Då får vi springa om. Tappa inte för mycket hopp igen nu. Återigen, ruter. Den är så lätt att inte komma ihåg och hoppa över där. Nu kan jag springa en bit i början här. Var det den igen här? Jag tror att det var den. För fasen. Exakt den vi måste ta och den missar. Ja, vi fyller på med HP. Det är inte hela världen.
hoppar upp också. Spelmässa till helgen. Är det i... var är det någonstans? Vilken mässa är det? Är det, där, är det den i Karlstad eller? Nej. Jo, det är Karlstadmässan. Eller, ja. Vad heter mässan? Den heter Retromässan, nej. Jag vet vilken du menar i alla fall. Ja, det är väl full omgång i SHL ikväll också, va? Tror jag. Jag vet vilken jag måste ta. Retroland heter den, just det. Ja, den var väl ganska lyckad förra året, så de bygger väl vidare på det. Jag tror att de här behöver vi inte. Nu börjar vi närma oss den kritiska punkten. Är det den igen? Ta den. Nej, det var inte den. Vilken är det då? Där var den. Ja, jag får också se till att försöka ta mig till någon mässa framöver. Nu har vi alla i alla fall. Bara springer målen nu utan att ta för mycket. Så. Då är vi på bana 3. Det är isbanan, va? Nej, det är eldbanan. Fram hit går det ganska avslappnat. Nu är bonusbanan. Självmål, eller vi missar den där. Ja, jag fick bara ett försök. Det kanske är hur många mynt man samlar på banan. Det kan ju vara så att man kan få extra liv om man gör bra ifrån sig det. Okej, berget här, nu får vi skärpa oss. Spader. Där ska man stanna. Okej, två. Vi har två. Stanna. Ringa. Sten. Så här är hammargubben. Ruter, en kvar. Kör vi ballong, sväng. Bullfrost, fräs. Se upp för stenarna.
där ska man stanna lite istället, men vi springer. Ja, nu är det full fräs. Det kluriga här är att kameran åker fram en bit. Eller man är väldigt långt fram. Det är svårt att hinna se de här taggarna. Som där. Skit. Klarar oss ändå. Kan ha missat den där. Ja, vi missar de två sista där. Kör vi om igen. Vi saknar bara en. Vi vet var den är, ungefär. Så nu gäller det att inte tappa så mycket. Full fräs. Jag tar den HP:n om jag kan, så. Sten. Ja, vi fick den. Det var den ena utav dem. Men upp! Så. Bajse rullade fram där, ja. Bajse. Med zeta i. Det står ju bajse. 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 Nu är det is. Den här är inte helt enkel, men det är näst sista banan. Upp och hoppa. Pling. Okej, de tre första är bara mynt. In i väggen, springa, springa. Åka ballong. Spader. Okej, den i huvudet. Dubbelt där. Ah, hamnar vi helt i ofas här. Men för fasen. Bra HP. Spring. Thank you.
minuter. Bomber. Där är hoppet. Upp, upp, upp. Hopp. Ja. Hopp. Hopp. Den är klurig där, men jag tror jag har hittat rätt hopp där. Hopp, hopp. Ner för backen. Yes, vi har alla. Okej, där måste man skruva sig lite i luften. Vi är framme vid sista. Jag är precis han med skotten där som skjuter framåt. Det är bara när skotten har landat som de är farliga. Det är rätt, tror jag. Då är vi framme vid sista. Den här kan vi inte riktigt. Vi kör bara. Här kan jag behöva pausa och tänka och så. En bonusgame först. Det blir en sån här igen. Mm. Ett noll. Okay. Jag vet inte vad man får här. Man kanske får HP. Okej, vi fick spader. Där hoppas vi att ingen var. Juckade igenom där. Men för fan. Kaos alltså. Jag har ingen HP. Alltså HP:n bara försvinner på den här banan. Helt sinnessjukt. Alltså, hur ska man... Ja just det. Jag tänkte väl det. Jag har ju några containers här. Den är helt brutal den här banan ju. Vi måste kartlägga var de är någonstans. De här korten. Man har inte råd med missar på den här banan. Okej, första. Hur ska vi tänka här nu? Jag får notera. För vi har inte råd att göra saker vi inte ska. Jag tänker att vi har... Hur ska vi förklara detta egentligen? Vi är två gafflar. Men det här är första ballongen. Tror jag. Två gafflar, första ballongen. Ja. Här är ju förmodligen en, inte säkert. Nu är vi efter, vad heter den här, linbanan, efter linbanan. Okej, då kan vi tänka så här, efter linbanan till höger, där har vi HP. Det
efter lin banan HP höger. Här juckar vi oss igenom. Juck. Ner för backen. Här kommer den. De inte har något. Okej, då vet vi det. Okej, så den är klurig. Så efter... Först efter gallret är det ingenting. Men andra efter gallret kan man tänka. Mellan de här krabborna, eller vad det är. Andra efter gallret. Mellan krabborna. Då har vi hälften. Det är en bra start. Senare Vebe. På tal om spader där, så rullade fram skvader. Skvader låter lite nordiskt nästan. Vad är skvader för något? Hare och en tjäder. Men är det nordisk mytologi? Jakthistoria. Håkan Dahlmark. Plottningsinspektör i Medelpad. Den var lite obskyr. Plottning. Flottning, är det när man, vad gör man när man flottar någonting? Jag tänker sådana här stockar och sånt i floder. Är det flottning? Eller vad gör man? Flottningsinspektör. Han står och tittar på stockarna som åker i vattnet där kanske. Eller är det en... Ja, eller tänker jag fel? Flottning. Nej, det kan vara något helt annat. Timmer. Jag tänker att det är timmertransport. Flottningsinspektör. Ja. Okej, då har vi två. Nu kör vi vidare. HP:n är okej. Genom gallret, över linbanan. Spring, alltså... Jäkla, alltså det är inte rent lätt med det här jäkla spöket på den här skitbanan. Nu dör vi här va? Men, vad är det för fel på dig? Det går inte att spela på den här banan, alltså det är helt... Okej. Jag kommer pausa här. Ändå, skitsamma. Man kanske får ett extra liv om man tar alla eller någonting. Den här är Burkman. Okej, så vi åker över en där. Vi ser vad nästa är. Här är en liten sån här väg in. Okej, vägen in i rutor. Med väg in menar vi ska åka över linbana, väg in vänster. Det här är nog första stället vi åker in i en sån här sidogrej. Depåstopp kan vi kalla det. Jag tror att det är första depåstoppet. Depå... Stopp kallar vi den. Då har vi första där, ja. Andra där, depåstoppet där. Då har vi sista kvar, men vi har ingen HP nu. Så nu blir det svårt. Kommer pausa. Galler. Långa hopp. Hoppa på den. Nu är det över tungorna där, just det. Paus. Tunga. Efter tungan, är det där den kommer? Nej, det var det inte. Tunga. Nu är det tre tungor. Pausa, pausa, pausa. Här kan den vara.
Där var den, okej. Så att vi har alla, vi vet var alla är. Vi skriver ner också. Vi kanske är klara nu, jag vet inte. Så det här var efter tre tungor och backa. Skriver det. Tre tungor. Och en backa. Tre tungor och en backa. HP:n är fortfarande okej. Okay. Spring. Pausa. Ja, har vi ett flyt så klarar vi det. Nu är det den någonstans. Var är det? Den är längst ner till vänster, va? Hoppa. Ja, men skit! Tiden. Det går på tid. Nej, vi är bomben. Fasen. Det är game over nu då. Det tog game over när bomben sprängs. Tror jag. Nej, man får faktiskt fortsätta. Okej. Okay. Men då har vi kartlagt i alla fall. Så, första ballongen efter andra gaffeln. Vad har jag skrivit egentligen? Två gafflar. Första ballongen helt enkelt. Första. Och sen finns det HP. Om vi har tappat HP så ska vi ta andra efter gallret. Nej, efter linbanan HP åt höger. Efter linbanan HP åt höger. Så, då har vi den. Då har vi fyllt på lite igen. Nu är det andra efter gallret mellan krabborna. Andra efter gallret mellan krabborna. Första. Nähä. Det var ju den förut. För fasen, är det olika? Nej, här är den. Eller? Men det var ju den. Nu är nästa på depåstoppet då. Men det är olika ju. Men alltså, vad har de gjort? Vad är det för fel på det här spelet? Det kan inte vara random också, man hinner ju inte. Ja, det är det hela spelet går ut på. Vi ska ta de fyra. Det är det enda du måste göra. Det är det enda spelet går ut på. Att ta de fyra korten. Allt annat är bonus. Men det här kommer inte... Så det här blir det känns ju helt hopplöst då. Men då är det bara slump på denna banan då, för att de andra har inte känt som slump. De har gjort det på den här sista för att det ska vara lite svårare. Tyvärr är ju allt annat skitsvårt redan, så att det blir helt omöjligt detta.
hjärter och rutor kvar. Tyvärr har vi tappat HP här nu. Men andra mellangall, det kanske är som du säger att det är ett visst område, att den kan finnas i ett visst område. Så andra efter gallret. Efter gallret måste vi ta båda då. Kan man tänka. Men vi vill även ha HP efter linbanan höger. Andra efter gallret. Eller efter gallret. Här är gallret. Nu tar vi båda här då. Juck. Nej, den var inte där. Klarar inte tre varv, det är ju helt omöjligt. Vi kan slänga upp en long play här. Försöka följa. Tjenare, doktor Brunn. Okej, då har jag en longplay framför mig här. Jag ska se vad de gör för något. Förbi gallret, ner för backen. Och de tar första ballongen. Då gör vi också det. Backen. Tar första ballongen. Vad gör han sen? Han tar nästa ballong. Hoppar över. Ringer framåt. Ner för backen. Åker linbana. Vi gör också det. Ta den vänstra och den högra, fast den högra är det skit i. Okej, sen genom gallret. Ja, vi testar med den vänstra då. Men han tar båda. Han kanske måste göra det för att påverka. Nu tog vi ingen bara för det. Jag ser om det är. Man kanske måste ta vissa för att nästa ska bli en... att den ska bli rätt. Han tar nästa ballong och där är ett hjärta. Nej, det var inget hjärta. Så att nu är det annorlunda då. Kan det vara så att det är ett visst antal emellan? Att jag nu, han tog två stycken nämligen. Jag tog ingen. Kan det vara så att jag måste ta två och sen kommer ett hjärta?
missar vi en till där. Alltså, det går ju inte ens. Det går ju inte. Det känns helt hopplöst här. Ingen aning, jag vet inte. Jag har inte lyckats följa guiden exakt. Jag gissar på att jag måste göra det. Det vill säga, jag måste göra alla misstag som de gör i guiden också. Jag måste ta de felaktiga ballongerna. Förmodligen. För att det ska bli rätt sen. Nu vill vi bara köra för att nu är vi ju helt... Ja, jag har ingen HP ändå, så att... Så, då spelar vi om från början, va? Transportsträcka fram till den jäkla sista banan igen. Det är sista banan i spelet, ja. Det är sista banan. Tror vi i alla fall, men jag tror det borde vara det. Ja, fast frågan är om vi är nära. Det är ju det vi inte är egentligen. Sista banan tar ju lika lång tid som resten av spelet. Lite grann. Sista banan tar mycket längre tid än resten av spelet. Uh.
en till. Ja, egentligen är vi nära. Okej, där fick jag alla. Jag måste nog bara ta alla ballonger då på sista banan, tänker jag. Känner jag svart på vilken? Coinsen. Jag tror inte att de påverkar heller. Jag tror bara att sista banan är medvetet trasig när. Så att det ska vara lite svårare. Men vi kan försöka kolla upp det kanske. Är det mynten? Jag vet inte riktigt. Nu känns det som att den här kom tidigare. Men det är något konstigt. Beroende på vad du gör så hamnar de på olika ställen. Tror jag. Ruter. Bonusbanorna. Jag vet inte vad som triggar bonusen riktigt. Thank you.
bana 3. Vi tar en bensträckare innan vi kör den. Det blir bra. Okej. Ja, kort bensträckare. Strax tillbaka. Så la vi bomben på hans huvud, så att bomben ramlar ner i huvudet på han och triggar igång honom. Och så tänder han eld på bomben som är på hans huvud. Tror jag. Jag tror att det var det som hände. Då vet vi att en sån röd gargoyle och en bomb kan fungera. De två ihop räcker för att aktivera bomben. För bomben kan trigga gargoylen som kan trigga bomben. Midgar's power, then all of its computers and signals are going to be knocked out. A lot of innocent people got killed. Så den där explosionen mosade en massa oskyldiga människor. Okej. Han bara gav upp och gav oss soul power. Kan vi? Nej. Ingenting här uppe? Nej. Nej, vi går upp. Mystiskt. Om det finns någon övergripande credits i... Det vet jag inte riktigt. Okej, nu fick han en runt mig där igen. Vi har inte vunnit en enda match. Vi kommer inte vinna en enda match i detta. Det var med en match. Vänta nu. Om vi bara spam. Om vi bara spam. Kör vi. Jag tycker ändå att jag har kommit in lite i det här med det diagonala, de diagonala vinklarna och så. Som sagt, inte helt enkelt att kontrollera sig i detta. Kör vi. Spader. Då tar man påstoppet, den bromsar in lite, så. Lite vänster. Påstopp. Bromsa, springa. Vi tar de här. Tjena, bara. Tjena. Där var hjärtat, alltså. Framåt, vänster. Tjena, det är Torsmanten. Då är den blåa ballongen. Svänga sig vänster. Höger. Vi
fick in ett försök här förut på sista banan. Vi ska se om vi kan komma dit igen. Hoppa. Jag kan ha en liten bromsning. Misslyckades ändå. Hopp. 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 Missar jag allt där. Den är ju där bland dem. Oj, bland de sista där. Men nu kan jag nog ändå skippa dem i början här, tänker jag. Jag behöver inte bry oss om. Den är, det är ju den på den sista där, liksom. Jag kan ändå hålla lite fart där nu, tror jag. Den är bra att ta för att den bromsar ner, så. Så ja. Ja, musiken är ändå ganska fräck. Den bidrar till att hetsa upp stämningen, så att säga. Bonus. Bana 4, isbana. Thank you.
just det här stället. Jag vet inte varför, men det här känns som någonting ur det här nya, nyare spelet. Vad heter det? Vad heter det? Cuphead? Nej, vad heter det? Det känns som någonting som hade kunnat vara med där. Det tecknade spelet. Det är lite Cuphead-aktigt på något sätt. Jag vet inte varför det känns så, men man hade kunnat föreställa sig detta i Cuphead, fast helt från sidan och sen tecknat face som är animerat, och så är det rullbandet här och så kastar fjäll hit och dit. Och det var en förmodligen som vi missade nu då. Sent här. Nej. Det här jäkla skitstället liksom. Jag vet inte vad jag ska göra här. Så, man ska vara extremt sen där. Thank you.
Skynda dig, Bärna! Hoppa in! Okej, nu kör vi bara. Vi måste ta så många ballonger som möjligt på det sista också. Ja, det är mycket sport. Mycket sport ikväll sen vid 19. En allsvensk match. En hockey... en fotbollsallsvensk match och... lite SHL. Det är väl högsta Norrköping, säger det just det här. Det är lite spännande där i... det påverkar ju bottenstriden. Om Norrköping vinner eller förlorar den matchen. Eller oavgjort. Ja, jag var på den matchen i måndags där, IFK mot Gais. Ja, det är ju spännande med såna derbymatcher. Lite halvgalen matcher också som blev fördröjd i 45 minuter eller någonting. Början av andra halvlek så någon kastade in, ja, det var ju massa grejer, massa bränningar och fyrverkeripjäser och allt möjligt som flög. Men det sa domaren inte så mycket om, utan det var mer liksom att ja, vi väntar tills röken blåser iväg ungefär. Men sen kastade ju någon in en banger och då var det bara liksom att han blåste i pipan och ut. Och så var det 45 minuters paus innan de fick igång spelet igen. Men det var... ja, det är trevligt. Tunga. Tunga. Japp, japp. Japp. Squibri. Nu ska du upp. Upp och hoppa. Så tar vi den, ja. Sen ska du ner dit, tänkte jag. Så åker du så, ja, det är bra det. Vad gör vi sen? Jo, då gör vi så här. Nej, men nej. Vad är det nu? Juck. Kom igen då, det här måste vara GG. Det måste vara GG. Inget mer nu, hitta inte på något mer nu i spelet. Det måste vara GG detta. Hurra! Okej, jag pausar nu för att det inte är GG nu. Det är något mer här. Jag ser en räknare, 60 sekunder. Jag ser nycklar. Nu är det fortet här, 7 nycklar. Då låser upp kassavalvet. Och då har vi har, jag ser att vi har 5 nycklar, men det är väldigt många lås. Ska man bara... är det lotteri här också, eller? Innan Labull slår igång gången, eller Sumo. Jag ska se vad som händer i longplayen. Undrar om de har något system där. De har ju också 5 nycklar. De låser upp första längst till vänster.
Jaha, du måste... Ja, jag vet inte. Nu ska jag säga, you will have 5 keys and here's where you can use them. And here is where you use them. 10 keyholes, one of them will unlock the princess. Which one? And we don't know if you don't get the right one. The princess is blown up and you get the bad... Okej. Okay. Men vi får en ending i alla fall. Får vi se. Och då kör vi här. Får vi se om det blir sprängd. Om det blir sprängning eller inte. Det är 50-50 här. Antingen så har vi rätt eller så har vi fel. Jag drar 2, du drar 1. Hur många har vi då? 1, 2, 3, 4, 5. Vi har 10 stycken. Vad har vi för bra siffror nu då? Vad har vi för bra siffror? Vi kör 5:an först. Paus. Vad tänker vi mer då? Om det inte är 5:an så kan det vara 6:an. Och så har vi 3 kvar. Ja, men då har vi... Ska vi köra nummer 1 och nummer 10? Och så har vi en kvar sen som vi bara latchar med. Så, då har vi en chans av 6 stycken här. Så 50-50. En chans av 6 här. Jag tänker, det är inte, förmodligen inte de två, alltså de två yttersta kanterna är det förmodligen inte, tänker jag. Det är helt slumpat, men jag tänker att det är inte 2 och det är inte nummer 6. Det är inte den jag står på nu. Det hade varit för enkelt. Då har vi 3 kvar. Och då är det inte den i mitten. Det är inte de två i mitten, tänker jag. Det är någon, det är... Nummer 7 eller nummer 4, tänker jag. Nummer 7 eller 4. Och går man bara i ordning 1, 2, 3, 4, då hade vi satt den. Så att det är inte nummer 4, det är nummer 7. Jag knäckte systemet. Jag knäckte det. Knäckte det. Det utmanövrerade spelet där. Den var fin. Fick fina slutet här då. Nice try, but you didn't get all of the honey hearts. Play again to get them all. Try the hard mode. Vi kan bara se hur svårt det är där egentligen. Men jäklar vad fint att vi satte den där. Extrem tur där förmodligen på min, mina tankegångar. Men man vet inte, alltså det kan ju vara programmerat att, att de låga är mindre sannolikhet. Då kan jag ha gjort så för att det kanske är stor chans att man bara tar dem i ordning. 1, 2, 3, 4. Det kan ha varit så, men förmodligen var det bara toktur. Vi ska bara känna på hard mode nu då, kanske. Stage 1. Jäklar vad snabbt den går. Det här är knappt som man får göra någon miss, liksom. Är det mer taggar också, kanske?
hopp in i vattnet där. Det var lite elakt. Ja, man känner ju att det går snabbare i alla fall. Men ja, vi nöjer oss där. Vi nöjer oss. Jäklar, alltså att vi satte det sista försöket på, eller försöket på sista banan gick ju hur enkelt som helst. Kändes väldigt avslappnat där. Jag tror att det kanske var tricket där. Bara sitta och köta och bara flyta med i spelet. Det var ett väldigt fint sista försök där på sista banan liksom. Då hoppar vi hit. Tjenare Techbox. Vi varvade precis spelet. Ja, Burkman gjorde ett fint klipp där, ja. Perfekt på det systemknäckar-klippet. Eller systemknäckar-delen där. Så, då stoppar vi timern på det här spelet. Det kändes riktigt jäkla bra. Det kom in i spelet. Så, då tar vi ner räknaren från plus 2. Plus 1. På Super Nintendo. På vår lilla karta. Då ska vi skriva in i dokumentet. Grön markering på Kid Clown. Jag tror det finns en uppföljare på PlayStation också. Om man är riktigt sugen. Och ja, vi ska snart köra Raffle. Inte riktigt ännu, vi ska förbereda lite först. Så, grön markering. Så ska vi ha den. Vi ska hämta ett litet hjul. Så vi ska förbereda för en Raffle. När vi, ja, Raffle-vinnaren får sedan då välja att antingen välja ett av fem framslumpade spel på Super Nintendo som blir vårt nästa spel. Slumpen tar fram fem och Raffle-vinnaren väljer ett av dem. Eller så kan Raffle-vinnaren byta plats på två plattformar på kartan för att påverka ordningen. Antingen för att påverka vilken som är vår nästa plattform, flytta Super Nintendo eller flytta någonting längre fram. Eller bakom oss. Eller så kan Raffle-vinnaren flytta ett spel, en plus etta, och dra den och byta plats med någon annan etta någonstans. Man plussar på en kö, minskar ner en kö. Så som man har gjort med Doste till exempel, som är på plus 8. Man får välja. Men vi hämtar hjulet. Jag ska bara ta dörren här. Nej, ska vi se.
Så, då ska vi se. Då ska vi se. Okej. Vi tar ner de tidigare lapparna här också bara. Fick springa ner i trappan bara för att hämta ett paket. Inget jättespännande paket, men det var... Jag tror att det var sån här... Vad heter, jag vet inte vad det heter ens. Sån här band eller sån här märken man kan sätta... Bokmärke, fast inte riktigt bokmärke. En sån här massa olika bokmärken som man kan ha. För att kunna märka ut grejer i böcker. Okej. Det blir bra. All right. Då tror jag vi är ganska redo. Då kör vi en raffle. Den som vill vara med kan skriva utropstecken raffle. Kör vi en raffle. Och då har vi VB där i början, ja, ska vi se. VB. VB DFG Mac. Fin kudde där i bakgrunden, ja. Där nere. Fina emoten där. BB, DFG, Mac. Sen har vi Vesper Pixelkyckling. Mickeys Svartmarken Green Reason. Burkman, Tommy, Techbox. Tommy, Techbox. Rasulaf. Precis över på halva tårtbitar då. Då lägger vi en balansbricka där uppe. Okej, då har ni halva tårtbitar. Den rullar. Jag drar två, du drar en. Den gick ju över på techbox där, eller den, nej, rättare sagt, den var uppe här. Så att det blir omrullning här. Sen studsar den tillbaka.
alltid vara här framme. Vi rullar igen. Var nära Tommy där. Vi rullar. Flyger hela hjulet här. Och istället, nu hamnar den på... Ja, det här är också inte nära, men inte riktigt. Den var ändå... Där någonting, men det är då inte riktigt framme på Mikis. Väldigt nära. Väldigt nära. Vi rullar igen. Rullning 3. Nu hamnar den på Tommy igen. Eller det var nära Tommy förut, men nu hamnar den på Tommy på riktigt. Tommy gjorde comeback. Ja, Tommy vinner. Då ska vi se, får Tommy välja vad som händer på kartan. Den växlade där mellan Tommy och Mickis. Då får Tommy påverka kartan här. Antingen välja ett av fem spel på Super Nintendo. Eller byta plats på två plattformar. Framför oss eller bakom oss. Eller flytta ett spel. Väljer ett av fem. Då kollar vi på våran slumpgenerator. Som jag ska få fram här. Då ska slumpen ta fram fem. Och Tommy får välja ett av de fem. Ska vi se här bara. Jag får igång slumpgeneratorn här. Får man byta plats på SNES? Ja, det får man. Alla plattformar som är framför oss kan man byta plats på inombords också. Även den vi är på för tillfället. Men då tar slumpen fram fem spel. Bland de här 1541. Och så väljer Tommy ett av dem. Nu kör vi. Smörgåstårta. Jag gillar smörgåstårta. Smörgåstårta är det. Hon Kakua rullade fram. Hon Kakua. Okej, de fem spelen är... Men nu har Harald Treutiger bestämt. Donkey Kong Country 2, Diddy Kong Quest. Vi har inte kört det i Retro Game Gauntlet, va? Vi har kört det utanför. Men det är med där. Sen har vi Quishen 4, vi har Arcana, Axelebrid och Ilvanian Noshiro. Vi kollar vad det är för något. Jag tror inte vi har kört Donkey Kong Country 2 i Retro Game Gauntlet. Så jag tror att man även kan välja det. Ska vi se. Jag får upp bild på detta strax. Quishen 4. Bana. SNES Ilvan. Det var lite fräckt namn där. Ilvanian Noshiro. Jag får inte fram alls.
Vi får leta efter Ylvanian sen. Jag hittar inte det riktigt. Men då kollar vi. Så. Vi har Donkey Kong Country 2. Riktigt fin musik är detta. Hoppa fram. Fin musik, och just på första är det kanske ingen musik, nej. Eller den lite så här diskret. Men de spelar utan musik. Nej, det gör de inte. Nej, det gör de inte. Ja, vi har Donkey Kong Country 2. Stabilt spel. Vad har vi sen? Cushion 4. Baseball. Det ser ju lite japanskt ut. Här är nog lagen, turnering. Kan det se fräckt ut, men det är nog lite klurigt på japanska. Det blir lite svettigt. Jag tror att väljer man det här så blir det nog omrullning. Det jag nog säga, men det ser fräckt ut. Vi kollar nästa, vi har Arcana. Som ju väl är ett RPG, va? Det är sån här dungeon RPG. Kolla nästa. Vi har Axel Ebrid. Fan translation finns. Vad är det för spel då? Jag tycker mig känna igen musiken. Kolla fram lite här. Är det racing? Robotracing? Jäklar! Svettig 3D. Ah, här är andra banan också. Lite fräck sån här mode 7 förmodar jag att det är. Sen har vi sista, Ylvanian Noshiro, som jag tror att vi hittade ett klipp på där. Vi ska kolla. Jag öppnar det också här. Också ett RPG. Okej, japanskt. Taktiskt RPG gissar jag på. Massa resurser och grejer. Ser ju ut som ett spel som kan vara rätt mysigt, om fast det är svårt på japanska. Ja, men då står det mellan de här fem. Det här och Cushion 4 blir nog omrullning om man väljer dem två. Men Donkey Kong Country 2. Arcana. Axel Ebrid.
vi har fått ett val av Tommy. Det är Donkey Kong Country 2 som gäller. Då kör vi det. Då kör vi. Stabilt jäkla spel. Så vi skriver in namnet här. Vi hoppar hit också. Sen är det väl... Ja, visst du finns. Och skriver in... På den plats med hela titeln där kanske, om man gör så... Hur trevligt det. Men det här måste ju förmodligen vara ett av de bästa spelen tror jag på Super Nintendo. Alltså det är ett bra spel. Det är svårt att hitta som något dåligt i det tror jag. Det här är stabilt 10 av 10 spel, tror jag. Sen gillar jag nog Donkey Kong Country 1 mer för att det har en väldigt hög nostalgisk faktor för mig. Jag spelade inte så mycket Donkey Kong Country 2. Min personliga favorit är nog 1:an, men 2:an är jäkligt stabil. Den är ju ändå snäppet. De har lyckats med en uppföljare liksom. Det är inte svårt, det är inte lätt att slå Donkey Kong Country, men de lyckas ju med det. Och det är en jäkla bedrift. Att följa upp första spelet med ett så bra spel. Så, vad behöver vi mer? Vi har den, vi har den, vi har den. Det här spelet har lite fler följare än det förra spelet, när man kollar på Twitch. 1100. Det förra hade ändå 45 eller något sånt. Det är ändå en ganska hög siffra för ett obskurt spel. Så. Ja, då tar vi... Bara och gör så här. Nu ska vi få igång. Don Ikong. Sen är klockan strax 19, men vi kan köra lite övertid idag kan vi göra faktiskt. Kan jag börja och en lite grann vid sidan om här samtidigt, kanske. Jag blev lite sugen på Donkey Kong här nu när det rullades fram. Ska vi se. Tjena, Berra! Tjena! Timern, slår vi igång. Stoppa den. Då kör vi. Det är skön musik i detta. Fast jag är lite tvärtom där. Visst, 1:an är jäkligt stabil, men 2:an är bra.
tvåan är svår också, det är den faktiskt. Men min favorit, min nostalgiska favorit är ändå första spelet. Då ska vi English. Finns det andra? Ja, det finns det. Finns det på franska. Men det är stabil, alltså det är väldigt skön spelkänsla i de här spelen, vad jag minns. Det är stabil jäkla plattformare de har fått till. Som man kan hålla ganska hög fart i utan att det blir för rörigt och så. Trean hamnar ju på sista plats, men trean känns lite som bonus. Man har spelat ettan och tvåan, då har man ändå trean kvar. Så man kan mysa med lite till. Även om den inte är superbra kanske, men den är inte dålig så. Gangplank. Hoppar vi in. Ska vi komma ihåg hur man spelar det här? Eller lära oss på nytt? Ja, du har mer nostalgisk värde till trean nu. Så, nu ska vi känna på kontrollerna här. Det har ju sådana... Oj, där kunde man gå in. Och kidnappat Donkey Kong. Kidnappat Donkey Kong. Känna på kontrollen här. Kan man kasta gubbar här också eller? Det fanns någon knapp. Hur byter jag? Det är select. Så var det. Ja, vad heter kompositören? Vem är det som har gjort musiken till detta? Eller till de här spelen? Wise är det, just det. Den här banan är inte helt enkel här. När de här rackarna åker runt. Oj då, där blev det spett. Whoopsie.
Upp. Vilket håll ska vi ska nå åt höger? Arne Weiss gillar jag. Eller Weiss. Kanon. Kan man ladda den där eller? Har du kunnat? Destroy them all. Brassa på med kanonerna! Ska vi se, vad gjorde Monk... Vad är det här? Monkey Museum. Titta här, han har en Super Nintendo här, just det. Killer Instinct på väggen. Clown GG. Find the token. Ja, det kunde man. Ja, du kan ju... Nej, jag glömde. Ja, som sagt, jäkligt skön. De har fått till perfekt här, liksom, tycker jag, med... Farten, kontrollerna, kameran. Jag tycker det är klockrent det här spelet. Jag gillar att de puttar bak kameran lite också när du springer åt höger. De gör det på ett mjukt och fint sätt så att man ser framför sig vad som händer. Utan att det blir tokrörigt. Och där var ju en tunna. Find the token. Lite Hawaii-skjorta här nästan. Men i och med att jag gillar Donkey Kong Country ganska mycket, första spelet, så gillar jag Diddy i detta spelet också. Diddy är min favorit. För, vad heter hon den andra? Vad heter den andra ens? Här, var det, nej. Dixie heter hon. Vad var det man kunde göra här? Är det här saven? Nej.
Ja, första är fri har jag. Save game. Det kostade ju sådana där mynt. Det kostade 2 nästa gång. Just det, det är med detta spelet, ja. Men, nej! Nej, men inte. Nej, men då råkar jag slö... Jag vill ut härifrån, inte... Ja, ja, det gör inget. Slösar vi 2 där. Men det är bara 2 ändå. Vi tar en liten bensträckare och så kör vi en liten stund till. Bortsträckare. Strax tillbaka. Småtrevligt att kolla på. Ah, vad händer där? Wow, okej. Okay. Ja, vi kör detta då, vi kör. Okej, okay, det gick inte. Vad i helskotta? Varför dog jag inte av lavan? Jag ramlade ner i lavan 2 gånger. Ska vi se. Vänd dig. Flyger vi snabbt som tusan här nu. Flyg. En flyg. Då ska jag breaka in i nästet. Mikhail is gathering brave warriors to break into Bunei's nest. Det här har vi nog inte varit. Tjena, det snaskar. Så här, det var nog rätt att gå hit. Så vi kan träffa Mikhail. Kan vi hålla oss i nederkant av skärmen kanske? Nej. Jag fick direkt replik på den frågan där. Skit. Ah. Har de gjort en sån trollning på mig? Nej. Nej, det kan inte vara. Det är en buske man ska bränna. Eller? Nej, man kommer inte... Ja, i och för sig. Det är ingen dum idé. Det har inte testat hittills i spelet. Du tänker här. Aha. Det hade varit coolt om det här funkar. Bus tog det. Klockrent bus. Man fular sig. Spelet fular oss, då fular vi tillbaka. Försvann 2 liv liksom. Det försvann hela våran marginal. Och så går vi på en groda också. Man kan knuffa honom i grön i vätskan. Kolla, han mår inte... Kolla. Han står där och dör. Vad får han göra? Taktiken. Ja, man ser små hjärtan också där nere, fast det ska nog föreställa blod.
bästa taktiken någonsin. Han bara sprang in och dörren dog. Ja. Så vi fortsätter. Orion. Orion. Det är en bara liv. The oldest, vad var det för länk där? The oldest song in the world from the Institute for the Study of the Ancient World. Gammal musik. Okej. Okay. Då hoppar vi till Lockjaw's locker. Är det fisk? Ingen fisk. Vilket var undan vart jag ska. Det fortsätter ett åt, det kanske är hit. Jag gillar simmandet. De har till och med fått till simmandet i detta. För att det sköna är att du ska ju spamma på B-knappen för att liksom simma. Som vanligt, som man gör i alla spel. Eller många spel. Men sen kan du hålla inne uppåt för att simma snabbare och du kan trycka neråt för att simma långsammare. Så du kan pressa neråt och sen dutta för att liksom långsamt åka uppåt. Eller spida på så att man har väldigt skön kontroll. Pausfisken ser lite platt ut här. Men det är ju någon form av plattfisk kanske. Simmandet, alltså de har fått det. Till och med simmandet har de fått till skönt. Nu är det fisk. G. Där är ju lite svettig där, men vi kan nog simmandet. Så. Titta vad svettan är. Fullproppad med fisk. F-I-S-K. Upp, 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 upp. Jag vill upp, upp, upp. Okej då. Jag har inte sett skymten av fisk, men det gör inget. Då hamnar vi på Swank. Är det bonusbonanza? Vill man ha den? Det är väl såna här frågesporter och grejer, va? Har jag för mig? Eller vad är det? Bonusbonanza. Tror vi går upp till nästa bana. Lite regn. Vad är det här? Jag hoppade ormen, ja. Svettormen. Hur långt kommer man med ormen här egentligen? Kan man ens... Ormen kan inte hänga i den. Ja, dit ska de hoppa. Jag vill nog upp där förresten. Jaha, nu hamnar vi ner istället. Ja, det går ju bra. Den här kan ju ladda upp sig också, va? Eller hur var det nu? Det var ju första spelet man kunde ladda. Eller det är en annan orm som kan ladda. Det här är inte laddormen. Jo, det här är ladden. Man får jucka igång det bara.
Där gick det för snabbt. In i Berratunnan där. Super Star Wars kan jag väl nästan påstå att jag kan i sömnen. Det är nog mitt i sömnens spel. Nu ska jag inte jinxa över det här, men har jag förlorat något liv ännu? Jag har inte, va? Jag jinxar det, men... Funkis Flight, just det, man kan flyga mellan olika områden, men nu är det väl nu är det bossen här. A Link to the Past, det är också ett jäkligt stabilt spel. Jag tycker man, så fort man startar upp det och hör musiken där så sugs man in i... den spelvärlden. Vad ska man göra här? Man ska ägga honom. Just det. Det jag gillar med Diddy Kong också i detta spelet är att han är ju, han håller äggen och sånt framför sig. Så att man kan ju i princip hoppa in i fienden så här. Medan Dixie håller den ovanför huvudet, va? Med frisyren. Ja, oh, nu... Jaha. Går inte upp. Där var det för bra att... Den var i huvudet. Eller ovanför. Precis, det var ett perfekt ställe att ha den på huvudet. Nu är det nytt område. Kan vi då gå tillbaka och säga hur funkar detta nu? Det kunde man, va? Då kan vi gå tillbaka till Swanky. Inte Swanky, det är här. Ska vi komma ihåg att säga en gång bara nu. Det här är väl olika sådana ledtrådar till var man kan hitta grejer och så. Vad heter hon? Vad heter hon? Spartanten. Hur kunde man komma ut ifrån den här också nu eller? Eller måste man flyga ut? Rinky. Måste jag flyga ut? Det kostar ju 2 att flyga. Jag måste det, va? Där är ju bossen igen. Jag måste flyga. Eller så kör vi bossen igen bara. Den går ju snabbt. Slipper vi betala 2 pengar. Byt till
Diddy.